behöver Gloob Swamp. Okej. Hej och välkomna till Dunderspelar i kontrollens fack. Jag har kontrollen i handen. Men vem är du? Walter. Bra. Och vilka är här? Men vad fan, jag vill inte ha dem här. Jag heter Adrian Tischkiewicz. Jag är född 5 augusti 1988 till allas förvåning. Allas förvåning. Jag är först född i min familj. Ägg! Ett ägg! Skynda! Jag fyller 27 i sommar. Valter, hoppa! Alltså, shit. Jag har turen på min sida, eller vadå? Man fick inte höra min livshistoria. Nej, för jag gjorde så sjuka grejer bara. Nej, just det, man måste... Det här är lite lustigt, för att... Varför ska du göra så i marken? Åh, oh, skilles eller? Nej, jag måste göra så här. Det här är ett babushka ägg, tycker jag. Kan du sjunga den låten då? Babushka ägg, babushka ägg. Babushka ägg. Det var ett djur, det var en pusselbiti. Babushka, varför du lagt den där? Okej, nu kommer rasistiska Adrian fram igen. Babushka, varför lägger du pusselbitar i äggen? Vad heter det? Bubble gloom. Ja, men vänta på mig då. Bubble gloom swap. Bubble goom bow. Bubble gloom swap. Bubble goom bow. Det låter som en så här, låter som en gryta från The Bay. Men shit, vad fan vill de? Eller någonting som de åker till Scooby-Doo. Ja. Ja, jag vet inte. Scooby-Doo har mycket läskigare. Ja, tänk dig ett jättebra Scooby-Doo-spel. Det finns inte. Men jag skulle vara för rädd då. Skulle vara för rädd för... Alltså, Scooby-Doo är en av dem. Men vad fan i helvete, sitter inte fast. Alltså, jag kan inte kolla på de gamla Scooby-Doo, jag sitter själv. Jag... Jo, det så är så läskigt. Men varför tar du upp de där noterna? Men de kan jag ta utan Scooby-Doo. Lucky you, I'm an inventor on a fire, bullets will die battle. Walter, upp innan du bränner! Ja, men jag bränner mig inte, det är fan prajor, Sally. Oh, du är värre än jag är, plocka upp dem bara. Okej. Ska vi upp här då? Oh, det gick. Ja, det gick jättebra. Ska vi se, vart kan man använda de här skossorna? Du kan gå snett till höger, fan om du svänger ner för sådana, vad jag säger. Okej. Vad tror du på mig, Sandra? Jag tror inte du... Det här kommer det vara någonting. Walter, du... De ljög för det mig! Det är ingenting! De vänd ljög för mig! Men jag sa ju höger, för i helvete! Spring, spring, spring! Spring, spring, spring! Jag kommer inte hitta dem där. Hej då. Ja, men de ska väl... Du blir mördad! Ah, fucking... Murder, she wrote! Det är en sån där. Du ska ju klättra upp på den där, förmodar jag. Ja, mm-hmm. Här har vi en Ginny. Där har vi Ginny och Niklasson heter han. Ah, fan skönt ändå att vi tog den där Ginjon som vi var ute efter att ta, eller hur, Sally? Ja. Oh. 22. Vilken ska jag gå till nu, Sally? Det är den här, va? Den blå. Den med ägg. Oj, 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 oj! Nej! Det var ju så nära så att jag blev arg. Men hopp inte ner! Vad gör du? Jag blev för lite panikslagen. Äggen tänkte. Behöver inte... Men det, jo, vi har det, du visste. Det behöver, visste jag pruttade jättemycket ägg på dem. Just det. Om du kommer ihåg. Nej, vad fasiken. Så där, ja. Vet du vad det där är för någonting? Odödlighetssaker är det. Du får han inte svara där, eller hur? Nej, nej, det hann jag inte. Ah. Okej, okay, nu ska vi göra de här sakerna på tid. Jag ska oh, lugnt ta dem där borta. Mm. Det finns ju två stycken olika. Ta på tid grejer på den här. Alltså det är så kul att samla saker. Ja, det är kul. He's back, get him, Flibbits. He's back, de kommer ihåg också. Ja, och de heter Flibbits deras gäng. Måste du döda dem? Nej, vad gör du? Måste du döda dem? Kan du inte hoppa vidare? Ja, men de har en fucking mördare dem som tar dem. Men i helvete, de är ju skitbra på det här. Men Walter, du är ju också jättedålig. Nej, det blir jag inte, eller? Du hackar ju luft. Men kolla, de hoppar ju, sen blir jag under dem då. De är två stycken, det är också fusk, kan jag tro. Och kom ihåg att samla liv nu, Walter, för du kommer dö. Ja, för sig. Oj. Nej! Ja, efter du träffar så står de still en sekund. Jaha, det är väl det då. Ah! Och kolla där, skillcellen. Det kändes lite... Åh, du gick rakt in! Men det är ju Jason Bourne, ja. Åh, du gick rakt in igen! Och en gång till! Åh, lalalalala! Walter, du behöver ett liv! Ta livet! Åh, det hoppade över mig! Ta livet! Yeah. Ja, men jag tar det lugnt, så jag kommer klara det. Nej, du har dött här en gång förut. What? No! Kommer en till?
till, det kommer en till. Har du dött? Var det här valt du dog? Valt du dött här? Ja men vad fan, det är klart du såg väl? Ja men jag kommer inte ihåg, jag är inte så mycket närvarande. Det här låter också som någon såhär babushka-låt. Babushka, babushka. Jag tror alla låtar i här har umpa-stilen. Polka, lite polka-musik. Det här låter lite rysk. Ja, lite. Hej, hej! Hej, hej, hej! Hej, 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 hej. Va? Det där var inte okej, tror jag. Va? Tror jag. Varför var det där okej? Var det där risk, tycker du? Nej, vadå? Jag körde bara med egen. Ja. Det var inte jag, tror jag. Yes! Åh, rakt ner i ryggsäcken. You're too tough for us flibbits, so we gonna fuck. Fan vad gott det ska bli Kazooie med en ändå pusselbit här va. Ta den så jävla, ät den som strips va. Strips, ät den som strips. Säg den till en fågel i ryggsäcken. Det är svårt 25, att avgöra 26, 27. Det är svårt att avgöra avstånd på det här spelet. Vi har ju lärt oss tidigare att man kan förstöra de här husen. Kan du då hoppa upp till den andra? Nej, jag ska nog inte. Jo, det är platta i. Ja, men Sally, du ljög för ja. Mig. Du ljög för mig, Sally. Du kan inte lita på mig, vad är det du tror? Nej, men gör jag då? Förresten sa jag det som en fråga, så det var absolut ingen order. Jo, du har ju visst en order. Nej. Alltså, nej. Vadå? Jag tänkte om vi skulle göra en Let's Play-serie med kamera på med vår mormor. Vad är det som kommer fram? Varför här? Tror du att hon skulle vilja göra det? Hon nej, men det var ju därför, men du har väl att säga nej. För jag kom på att hon skulle aldrig göra det. Vår mormor är känd för att inte vilja vara framför kameran. Mm. Vår mormor är känd också för att inte spela spel av den. Ja, men alltså jag styr ju. Var det inte vår mormor som sa att spel var djävulens verk? Nej. Jag gissar bara att vår mormor inte tittar på det här! Vad fan! Walter! Vad ska mormor säga nu? Där är en dödskalle. Jag kan inte ta den. Du går upp, du dör. Du måste vara krokodilen där. Jag måste vara krokodilen så alla förstår det inte. Men anledningen varför jag inte ramlade ner där var för att jag inte tittade vart jag skulle någonstans. Varför du inte ramlade ner? Anledningen till varför han sa så var för att han inte kan prata. Alltså de här YouTube-videorna kommer ju vara ett praktexemplar varför unga barn inte bör titta på det här. Varför det? För att vi försämrar deras... Hur fan ska jag veta vilka? Det är den åt höger. Hoppa bara rätt upp en gång. Den åt höger. Okej. Okay. Så de vill att jag ska hoppa rakt upp först då? Sluta prata som att du dubbar en tecknarserie. Så att om jag går hit så kan jag hitta Kairo-diamanterna där borta. Bra, professor. Du missar den för evigt. Hur fan ska jag ta det här? Vi bara fladdrar tillbaka. Men du måste ju ta den där. Professor Kalkyl, vart ska vi gå för att hitta nya kapsylen som jag letar efter? Kalkyl, han sa bara någonting jag tyckte här rimmade. Kalkylkapsyl, fan vad dåligt. Kan jag snälla inte om det här? Nej, oh my god. Du svarade mig så sött som så va? Åh, det här skulle höra Mind Ranger var så jävla Mind Ranger. Det nya vad fan heter den där showen med Chuck Norris där. Vad snackar du om? Så Smoky Ranger. Kommer ni ihåg när vi var små och de läste ur Harry Potter innan filmerna kom och de sa Hermione. Hermione, just det. De lurar oss på så många plan. Då kommer jag ihåg när vi var små, när vi var yngre. Ett liv kvar, Walter. Jävlar. Jag kommer ihåg för typ 10 år sedan när man kom hem från skolan och vår farsa stod och lagar middag med Walker Texas Ranger på tvn varje gång. Mm. Jag kollar alltid på Chuck Norris. Jag får med att det var en ganska så här rolig låt i det. Okej, så att rolig. Jag menar var rolig. I'm Texas Walker Ranger. Ja, I do my stuff. I do my stuff. Det tror ni var så här, Texas Walker Ranger. Jag måste kolla upp det här. Ja, lyssna när jag har ner. Jag har borta hans fötter. Vänta, hur fan ska jag komma runt här då? Men ta det lugnt med huvudet för en gång ska. Du kan väl bara hoppa upp på hans skal. Jag tror jag kommer glida ner. Ja, det du har bara ett liv, alltså jag vill verkligen inte Walter. Jag hoppar. Walter, oh! Nej, jag vill inte ha de här skorna just nu. Ja, en video. Ja, nu kör vi här och tar lite liv där så Sally kan bara lugna. Men släpp, okej. Så. Nu har vi liv här. Om alla hade stötts ner.
Är det värt att trada? Hoppa ner, förlora ett liv och få ett liv. Okej, okay, anledningen varför det är okej okay att göra så här på hans fötter är för att de är lite kalla. Han sa det. Och grejen är, lyssna han på... Han kan inte stoppa in dem men själv. Lyssna hur han låter nu. Det är inte lite. Det är... Du kan inte bli glad för det där. Jaha, nej men han hade den där i halsen, då därför gjorde det ont. Ja, sen ska du inte i orkestern i munnen. Ja, just det. Han har ätit upp små sköldpaddor, kommer jag på nu. Ja. Yeah. Kommer det alltid nya stublar där det har varit stublar? Ja. Jaha. Då är det inte så stressigt. Jo, det är det. Man är ett litet barn och man har inga andra stress. Du är inte ett litet barn. Men... Hallå. Walter reser tillbaka i tiden. Ja, han är... Det spel. Ni märkte ju på hajen. Just det. Åh, han har ätit små sköldpaddor. Det här... Han har ju gjort det. Han har en trappa i sig också. Jag för mig, det här har jag för mig var väldigt svårt när jag var liten. Menar du på riktigt att du bara har 40 stycken och vi ska ha 200 någonting? Ja, men det här... Kolla, han sitter där nere. Nej, men vi har 40 på den här banan bara. Ja, okay, sen så bra. Har vi 80 på den andra och 100 på den första. Okej, okay, vad bra. Är det bara jag eller ser det ut som de är väldigt bajsnediga allihopa? Utom de är... Kom du ihåg ordningen nu? Nej. Men alltså, snälla! Jag tror jag kommer ihåg. Vänta. Det var... Vänta, det var alltså, först... Jag kommer bara ihåg att de var bajsnediga. Det var först den gula. Den gula, först den gula. Ja. Gula, sen blå, sen lila tror jag. Ska jag allvarligt göra så här? Gula. Ska jag göra så på dem? Om du kan. Gör dem fort. Det här känns jätteelakt. Och sen blå i mitten. Tror jag. Ah, jag får några liv, Sally. No, that's not right. Åh, jävlar vad det blir. Try again. Ja, men vad fan, visa mig. Visa mig dem. Kaxi. Han har ju en sekt här i den. Okej, okay, nu kollar vi. Gul. Gul. Lila. Lila, rosa. Okay. Gul, gul, lila, rosa. Gul, lila, rosa. Okay. Gul, lila, rosa. Gul, lila, rosa. Jävlar, det här... Lila. Spelet klarar inte av det här stället tydligen, kolla. Nej. Lag. Rosa. Det är någonting med sköldpaddor. I sköldpaddor. Ja, som Xboxen inte klarar av. Ta noterna på andra sidan också. Det borde vi. Okej, okay, nu ska vi se. Buggrapportera här. Ja. Rosa. Blå. Rosa. Rosa. Blå. Rosa, blå, rosa, blå, gul. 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 Blå. Men man kan inte börja så här. Vad ska gör det innan vi glömmer? Jävlar, okay, så. Rosa, blå, rosa, blå. Nu har vi tagit rosa, blå. Rosa och blå igen då. Och sen gul. Ge mig gul, mannen! Ge mig gul! Haha, roligt att de gillar sig. Det står på huvudet. Vad är det för det? Okej, nu kommer det tricket. Okay. Oj, oj, oj. Rosa. Blå. Rosa. Gul. Rosa. Gul. Nej. Ljusblå. Okej, rosa, blå, rosa, gul. Rosa, blå. Vänta, rosa, blå, rosa, gul. Var det rosa, blå, rosa, gul, ljusblå, tror jag det var. Nej. Rosa, blå, rosa, gul, ljusblå, prova det. Rosa, blå, rosa, gul och sen ljusblå. Jag tror det var en till där. Åh, där kom jag fel. Aj, aj, aj! Nej! Jag tror det var rosa, blå, rosa, gul, rosa. Alltså, rosa, blå, rosa, gul, rosa, ljusblå. Okej. Okay. Åh, oh, gud. Ja, oh, det var det. Det har varit lite kvar. Nej, inte den, inte den! Ta från början! Nej, inte den! Ta från början! Den här? Ja. Ja. Ah! Nej, jag tror du började om! Jag tror du började om! Nej, det gjorde du inte! Oh my god! Ja, det där var det helt klart folk som... kastade bordet ifrån dig. Men vadå? Jag trodde att du, när ni sa så, då trodde jag att det började om. Alltså att jag själva... trodde också det började om. Nej, jag trodde inte det. Ja, men fan vad bra du är. Ja, men vad fan, så det var jag som felade egentligen. Nej, det var, för du skulle ha valt rätt. Ta en not. Ja, just det, för jag ville välja gul. Ja.
Men vi hade inte tagit en rosa innan, så jag fattar inte. Och då missade jag en not där uppe. Ja, du missade en not. Du missade en not igen. Ja, men vad fan, har du kul eller? Okej, ska vi försöka ta den där och sen avsluta avsnittet? Eller? Alltså, ta den där. Okay, ja, den där. Får du komma upp här utan oss? Inga... Nej, du måste lägga benen på ryggen. Okej, okay, Walter, kom igen nu då. Du klarar det här. Alltså, grejen med att du börjar bara svänga där uppe sen. Kom igen, Walter, kom igen, Walter. Spring, spring, spring. Du hinner, du hinner. Jag hinner inte. Rapido, var är du? Var är du? Där. Okej, du hinner lätt. Alltså det är så grejen att Ni kan ta hålla käften. Men vad? Åh, i helvetes eldar. Där. Grejen att det svåra är att ni är dryga som fan. Jag förlorade ju, det är ju fan för sexåringar det här. Det är absolut inte för sexåringar. Nej, kanske inte. Åttaåringar. Två år hit och dit är ingenting, Sally. En sexåring kan gifta sig med en åttaåring. Okej, en gång till då. Jag har ju ingen liv kvar, jag kommer dö alltså. Men vadå, du kommer ju bara da, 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 da. Nu får ni bara tysta da, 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 da. Nej, nu får ni bara tysta. Det var inte er förtjänst. Jo, det var det. Nej, det var det inte. Jag hatar er. Nu måste jag ta dem här. Nu kommer du dö. Nu kommer vi ramla ner. Men grejen är, kontrollerna är ju bra för att vara den tiden. Jinju! För att vara jag som styr, så styr jag. Och sen kommer en dödskalle där borta, så jag går tillbaka. Alltså, kontrollen är bra, men det är hur kameran vänder sig. Och kontrollerna som vill vända sig med det. Kolla, hade jag bara... Nej! Åh, fy tusan, nu dog du. Vadå? Kolla, hans tunga. Nej, det är mina. Sparas det i alla fall? Ja, det är för bebisar det här spelet, förstod du det? Så allt man gör innan man dör sparas? Ja, fast vad händer om man får slut på liv och så? Alltså, då är det game over. Men hur fungerar det då? Det är game over. Men alltså, vad betyder game over? Fuck you, det är slut. Ja, men vadå slut? Vad du inte fattar? Ja, men vad fan är det game over? Det här blir existentiellt. Säg mig vad game over betyder i det här spelet. Att det är klart och betalt, benito finito. Nej, men snälla då, du. Där är ju han där. Ja, men är inte avsnittet klart? Nej, men vi måste ju hit först. Okay. Ta skeletthuvud. Ta kraniumet. Säg inte så. Varför inte det? Det där! Nej, vad händer? Vad, du dör ju där nu. Ja, men det är klart jag dör. Sluta slösa livet, jag har dragit ihop. Oj. Okej, vi tar den här då. Men... Nej, stanna. Och då ska du köra hela den igen. Ja, vi kan väl ta det till nästa avsnitt då. Ja. Så får vi ta det där, skräck huvudet någon annan gång. Vadå, det var ju inte ens nära. Nej, det var inte ens nära. Ja, jo, det var det, visst det var. Ja, herregud. Ja, det var det här avsnittet, tack för att ni tittade. Underspelare, ni tittar på. Hej då allihopa. Toodles. Har du någonting att säga, Sally? Ja, hej då. I en gästning, oj jävlar.